Triangelsvärd och kvartsfinalen i Trollstenscupen. Den här filmen sponsras av Deckers, Eskilstuna Fasad och Kakel, Misatgruppen, Nordic Spice och Treson. Det blev B-slutspel för Triangelsvärd i Trollstenscupen 2016. Där Milian i kvartsfinalen slår fram bollen till Maxi. Yes! Och vi har ett mål för Triangel. Nicky. Edvin. Bra, bra Triangel. Filip i mitten. Bra Filip. Men motståndarnas försvar är väl samlat. Och vi får börja. Nicky till Joel, fin teknik. Vänder om. Li. Tillbaka till Edvin. Filip i mitten. Och Filip smyger den där bollen snyggt över ribban. Men det ger inga poäng. Nicky, försvarsklippan. Edvin, fram till Maxi. Men målvakten gör en snygg utrustning. Och lyckas avstyra där av anfallet. Tryck på inkastet. In och förbi Melke. Men Melke ger sig inte. Jagar i kappbollen. Tar den. Och ger Maxi den där möjligheten. Men första halvlek är slut. Och vi kastar oss in i den andra. Där Maxi gör precis som i första. Yes! Och bra! Bra, Maxi! Direkt på avsparken anfaller triangeln igen. Maxi, ut till Edvin. Kolla in vad Edvin gör nu. Jo, han ger bollen till Maxi. Och Maxi gör sitt tredje mål i matchen. Bra, Joel! Joel har helt plötsligt blivit panorama. Messi och dribblar killar på löpande band och ger Filip den där möjligheten att knäa in ytterligare ett mål för Triangel. Motståndarna, de vill gärna göra hål på Ninos, men de snackar med honom. Ytterligare en möjlighet för de orangea. Ninos står i vägen. Inte bara i vägen utan även rätt placerad. Och han får också bra hjälp utav backarna. Och vi lyckas freda vårt mål. Och vinner matchen. Och vi avslutar med en snygg dubbelräddning från motståndarnas målvakt. Joel får sista möjligheten. Vilken räddning!